Jag tänkte hitta en tältplats. Prova hur det är. Oh shit. Och tälta i snö. Ja. Det här blir skönt. Det blir gott. Det är min lilla vrå här. Får se hur det går. 5 minus i tält. Det blir bra. Ja, god morgon. Jag måste nog ha ett bättre liggande lag. Lite svalt underifrån. Jag har haft sådär öppet i natt, men det är ändå det blir som fuktigt på sovsäcken. Det är väldigt fuktigt här. Ja. Ja, lite lär man sig. Kondens på sovsäck. Det går ju att undvika bara att lägga jackan på. Det visste jag, men jag ville prova ändå. Men nu vet jag att liggunderlaget behöver vara lite varmare. Men det är inte så konstigt. Det har ett 3 säsong, så det är väl inte så konstigt då. Ja. Ja, det tar sig.